Ja, nein, das ist ein Samsam, wieder für Sorte 4. Ja, lost. Ja, richtig. Ja, Stefan har semester i Mellan. Han jobbar inte de här dagarna, utan det är Anders och jag. Ja. Anders. Vi tar en paus och frågar hur det funkar. Så kommer jag. Jag kan ringa Anders. Kik på den. Jag kommer gå ut vapnet med alla stängt. Ja, okej. Okay. Ja. Ja. Ja, ja. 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 Det är möjlighet att öppna skåplukten här så man kan ta en titt bakom. Nej. Går det att öppna de här på något vis så man kan titta bakom en sån här gäng? Okej, ett skott på den tiden. Misha. What? If you want to take a closer look, you can do that. So you do a plus. Think.
That's it.